var bättre. Men vi kan inte stanna och lyssna på dem där, för vi måste fortsätta leta efter Olivia. Ja, det var synd. Ja. Stora och starka Herkules mandatte. Den som lyckas på segern om vi får vinna hela 10 guldmynt. Är det någon som är modig nog? Jag, Cesar Veto, är modig nog. Closer.
To
färdig längre. Ursäkta? Lång.
Okej. Ursäkta, har du sett en så här lång tjej, blont hår, rosa tröja? Hon var här nyss, men jag vet inte vart hon är nu. Men vi samlar ihop lite på lite sånt. Det är så bra, tycker jag. Nu till exempel, men...